Varmt välkomna till Attraktionslagen 2.0 med Lili Öst. Personlig utveckling på ett helt nytt sätt. Varmt välkomna till Attraktionslagen 2.0. Det är Lili bakom mikrofonen som sitter på Clarion Sign och poddar som vanligt, kan jag säga nu faktiskt. Mer och mer blir det här jag sitter och det känns väldigt, väldigt bra i magen. Och idag så har jag en helt magnifikt spännande kvinna som gäst i podden, som faktiskt är gudmor till den här studion, nämligen Annika Dopping. Varmt välkommen, Annika. Tack Lili, det är jätteroligt. Ja, jag råkade arbeta med hållbarhetsfrågor här runt Norra Bantorget där vi är. Och Clarion Sign ville verkligen bli en arena för de frågorna, att det skulle hända mycket här. Då sa jag, då måste ni ha en poddstudio. För det blir liksom en magnet för att få hit viktiga samtal. Oh. Och jag tycker, även när det har varit liksom väldigt dött omkring oss under coronapandemin, så har den här studion alltid varit on air. Står det någon kommer hit som ett pulserande hjärta här inne. Så jag är så stolt gudmor. Ja, jag förstår det. Och jag är sån otroligt tacksam poddstudioidkare. För att utan dig hade jag inte kunnat sitta här och podda. Tänk hur allt hänger ihop. Eller hur? Och det är fantastiskt härligt att ha dig här. Och jag tänker att vi har ett fantastiskt spännande samtal framför oss. Mm. Som varken du eller jag vet vad det kommer ta vägen någonstans, och det är det som är lite tjusningen i själva samtalet. Men du behöver ju ingen större presentation, tänker jag, men du jobbar ju som moderator mycket, du föreläser ju, du är filmproducent, kommunikationskonsult och programledare i tv, det vet vi ju alla. Och på din hemsida så står det att du är senior advisor, det tycker jag var så fint. Ja, alltså det där när man tror att man är 35 för evigt, som jag, som många av oss gör. Så jag är 30 plus, Annika. Eller, ja. Join the club. Då känns det ju jättekonstigt att vara senior. För det, men det är bara att inse det, att jag har otroligt många års erfarenhet. Ja. Och det är ju så lyxigt att upptäcka att då, jag har aldrig haft så mycket att ge som nu, precis som du. Att det där bara genererar mer klokskap eller erfarenhet. Att det absolut inte är något som förloras, som vi ofta ser åldrandet i vår kultur. Ja. Att man tappar färdigheter. Det är spännande att se på hur man bygger regeringar på andra sidan Atlanten nu och sådär. Det är inte många som är under folkpensionsåldern där. Nej, av en anledning tänker jag, eller hur? Absolut. Och just vi kvinnor, vi har ju våran peak mellan, vad är det, 50 och 70. Så att jag känner ju liksom bara, woohoo, here we go! Ja. Jag är ju absolut inte på väg neråt, jag är fortfarande på väg uppåt. Ja. Med sprängnyfikna ögon. Det är verkligen en hälsofaktor, att vara nyfiken, att vara levande, att vara i evolutionen hela tiden. Och naturligtvis, vi stresstestas ju alla just nu. Om vi kan se vad kan vara bra med det här i en sån här situation, då associerar jag genast till en av mina favoritkunskapare som inte längre är här på jorden men väl uppe i himlen, Ulla Sjögren. Hon var både meditationslärare och organisationskonsult, kemist i början, och väldigt liksom på jorden. Men hon tyckte att efter samtal, särskilt när man har talat om väldigt smärtsamma och tärande saker, så ska man alltid fråga, vad var det som var bra med det här? Och bara den lilla skiftet i att tänka, istället för att vara kvar i misär och elände, och vad ser du fram emot? Jag vet hur många som är liksom storgråtande och tänkte, jo, men det här var jätteskönt att få ur sig, och jag ser så fram emot. Och så bara blev det. Och att kunna förstå hur mycket nytta man har av alla kloka människor, kloka gummor och gubbar i såna här tider, och vända sig dit istället för till de som tynger ner en just nu. Tror jag är jätteviktigt. Absolut, och jag tänker också, med åldern så har man ju också gått igenom stormar. Alltså livskunskap är ju en ynnest. För vi, alltså, oavsett vad vi gör för någonting i livet, så får vi ju liksom, vi går ju igenom saker, och med åldern så får vi den här livskunskapen som någonstans ligger till grund för, men också retrospektivet, tänker jag, att vi tittar inåt, att vi vågar möta oss själva, att vi vågar hitta den här mittpunkten som gör att vi kan navigera när det är krabbsjö, och som gör att vi liksom någonstans ändå står stabilt, även om det gungar som fanken, men vi står ändå bredbent och stabilt, för att vi har gått igenom så många stormar, så att vi vet att, ja, man kan rida ut en storm.
Och den tänker jag, ju fler vi är som är i den energin, för jag menar, då kopplar vi upp oss på det kollektiva och det finns en tröst även för dem som kanske wobblar lite nu. Du lyssnar på Attraktionslagen 2.0, personlig utveckling på ett helt nytt sätt. Ja, att då tänka att finns det någon senior i närheten som vi kan få hjälp av, som har varit med om sådana här kriser och vet vad som hjälpte igenom. Ja. Istället för att tänka bara, det är inte de här sköra, stackars gamla som vi måste vara rädda om, utan se kraften i erfarenheten. Det är ju allas vårt ansvar att lyfta fram det och visa att där finns det riktiga guldgruvor. Ja, nu fick jag, alltså det är alltid så här när jag sitter i samtal med spännande människor, då börjar min hjärna som en popcornmaskin liksom. Men där sa du något otroligt viktigt, för att vi har, alltså inte vi, men regering, nyhetsrapporterare har ju hela tiden genom hela covid talat om hur svaga våra gamla är. Snacka om mantra! Eller hur? Ja, många 70-plussare har ju känt sig otroligt nedslagna. Ja. Och nedtryckta från att vara levande, vitala, aktiva människor. Ja. Några sköra som ska skyddas. Det innebär ju absolut inte att man inte ska ta hand om dem som verkligen är sköra. Men att kategoriskt avfärda alla efter en viss ålder som liksom lite utspelade, bräckliga varelser. Det är inte hänsyn. Nej, verkligen inte hänsyn. Du är inte speciellt intelligent heller, tänker jag. Nej. Om man tittar på det ur ett energiperspektiv. Attraktionslagen funkar, lika attraherar lika. Det vi fokuserar på, det drar vi till oss mera av. Mm. Vår inre värld är en spegel av vår yttre värld, kan man säga. Och hjärnan funkar ju så att allt vi matar den med tar den emot som fakta. Så vad händer då med alla de här 70-plussarna eller 60-plussarna som får veta hela tiden hur svaga de är? Mm. Det blir ju en sanning. Alltså, det är ju så man skapar ett paradigm. Mm. Så det blev en sån viktig sak som du sa, bara shit, jag har inte tänkt på det sättet, men det är ju faktiskt, det är ju en affirmation som ligger över hela världen som folk liksom fortsätter att affirmera. Ja, väldigt starkt. Och så kan det finnas de som är betydligt mer sårbara av andra skäl i alla åldrar än just så. Uh-huh. Så att jag tror att överhuvudtaget vår förkärlek för att generalisera ibland är väldigt farlig. Jag har en god vän som håller på att bygga ett internationellt advisory board runt en oerhört viktig innovation. Och de är 80 plus allihopa. Han säger att det är de skarpaste han har hittat med all erfarenhet. Det är verkligen ett elders council som är oslagbara, säger han. Och jag blir så lycklig när jag hör när man kan tillvarata erfarenhet. Det är magiskt. Mm. Och där vet jag att du har ju också varit väldigt nära grandmothers. Indigenous grandmothers. Berätta lite grann om dem, apropå tillvarata alltså kunskap. Det är ju från 13 olika natur- eller urbefolknings, eller hur? Just det. Och urbefolkningar har ju det gemensamt att de ofta har levt i väldigt krävande, väldigt torra eller väldigt kalla eller väldigt våta miljöer och lärt sig att samspela med naturen på ett genialt sätt. Och inte bara det, utan att hushålla med knappa resurser på riktigt, att verkligen förstå. Jag kommer ihåg, jag gjorde en serie om samerna som vi ju inte behöver ha särskilt gott samvete för, eller kan ha gott samvete för i Sverige, hur vi har hanterat. Och då, när den här krocken blev med den svenska lagen där man måste visa att det här är min mark, och det bevisar jag genom att peka på den här skorstenstocken som min farfars farfars far hade. Och det är bara det att i den samiska kulturen så är det en hedersak att man lämnar inga spår i naturen, utan man lämnar det orört. Man har inte varit mån om att bygga monument. Muta in liksom. Nej, exakt. Men också då har man av tradition sagt att the grandmothers, det är de som ser till att fördela mat och resurser så att det räcker till alla. De hushåller med det som är, och de gör det rättvist och tänker på gamla svaga farbrorn och lilla bebisen. Det här ska räcka till alla. Mm. En av de mest spännande kvinnor jag intervjuat, Vandana Shiva, en indisk fysiker. Hon är ständigt mordhotad och bland annat väldigt kritisk till GMO och så. Så att hon har många
priser på sitt huvud. Hon sa att vi borde skapa ett grandmother's university. För de är de som är skickligast, klokast och smartast att hushålla istället för att bara spendera och tänka den här vansinniga föreställningen att evig tillväxt är rimlig, möjlig och önskvärd. Det är ju, vi har målat in oss i ett väldigt stort hörn. Och när man då träffar en sån här riktig grandmother som ofta har de humor, de är kloka som ugglor, omtänksamma, varma, men ganska kärva. Det är liksom inget fjäskande, inte imponerad av titlar eller så, utan känner det helhetsansvaret. Det är som balsam att träffa den visdomen. Sånt är magnetiskt för mig. Ja, jag förstår det, apropå att stå stadigt. Ja. För jag menar, där finns det ju en urkraft inifrån. Ja. Vi försöker många gånger bygga oss starka utifrån. Och det är ju det som blir det paradoxala, för att det går inte att bygga styrka utifrån. Den måste komma inifrån för att liksom verkligen bli kraftfull. Ja. Där vi är holistiska, där vi får med oss hjärtat, där vi får med oss liksom hela själspaketet. Inte bara liksom den fysiska kroppen, som för övrigt bara är vibrerande energi i alla fall. Om man tittar på det från ett kvant fysiskt håll liksom. Ja. Men om man tittar på det, för jag tänker att vi har tappat lite grann det i vårat moderna, otroligt fortgående, alltså det går ju så fort vårat samhälle. Och i den här snabba accelerationen så finns det inte så mycket space, inte så mycket plats att faktiskt gå in i sig själv och ankra i det som var. Det som var från början. För då levde ju, alltså från början levde ju vi nära naturen. Vi var ju ett med naturen och ett med dess krafter. Vi hade helt andra krafter än vi vet att vi överhuvudtaget har idag, eller hur? Ja. Och du är väl väldigt mycket just det här med naturen och med indianer. Du har väl fått ynnesten att följa med indianer, eller hur? Hamnar du lätt i negativa tankemönster? Tar du ut oro i förskott? Känner du att livet skulle kunna vara så mycket mer, men du vet inte hur du ska komma vidare? Då är onlinekursen Ta kontroll över ditt liv med såklart-metoden precis vad du behöver. Du hittar den på liliost.se. Det har varit en oerhört stor lärdom att få möta det här. Och jag tänker nu när det varit så mycket drama i USA också, hur irokesindianerna och framförallt det Haudenosaunee, där jag haft förmånen att känna Chief Foreign Lions i många år och göra tv-program med honom. De, efter en väldigt krigisk period i sin kultur, där de sa att ingen man dog naturligt utan man dog krigiskt, och de misshandlade sina fruar. Det var en fruktansvärt krigisk tid. Så efter en lång, lång process med the peacemaker, fredsstiftaren, så landade de i principer som upprätthåller ett fredligt samhälle. Och hälsa följer av fred, till exempel. Om man har för stora klyftor, som vi tyvärr har fått växa i Sverige, då formulerar de att blir de klyftorna för stora så kommer de som är rikast och fattigast av olika skäl att bryta lagen. De som är rikast för att de kan, de som är fattigast för att överleva. Men ju mer equity, som man säger, ju mer jämvikt man har, desto mindre risk för den typen av bristande respekt för lagar och föreställningar. Sen formulerade de ett antal principer för det är världens äldsta levande demokrati, Haudenosaunees demokrati. Än idag är de autonoma och inte blivit amerikanska medborgare. Och då överlämnade de detta till the founding fathers i USA, som insåg att här fanns det djup visdom som blev grunden till hela amerikanska konstitutionen, förutom att de tog bort två av irokesernas principer. Och du kommer inte bli förvånad utifrån vad du precis nu har sagt. Den ena de tog bort, det var att kvinnorna skulle ha halva makten eller beslut, inflytande, för makt är inte ord man använder, dominans finns inte i ursprunglighetsbok, men halva inflytandet.
och att man måste ta tillvara naturen, skydda och ta tillvara naturens rättigheter. Mm. Kvinnor och natur, de två togs bort as it happened, och så blev det mer och mer individens rätt i förhållande till naturen. Och det finns, det är så ofta när jag leder konferenser eller gör, själv gör poddar eller filmer eller så, som jag associerar till, ja men där, det har de formulerat på det här sättet. Mm. Och humor, säger de, det är jätteviktigt att odla. Du kan vara i situationer där du har förlorat allt. Ditt jobb, dina pengar, ditt hus, din relation, din hälsa. Om du har kvar humor, då har du fortfarande integritet och rikedom. Mm. Bara en påminnelse, vi är ju ett ganska allvarligt folk i Sverige. Eller hur viktigt det är, just det här som du talar om i centrum, att stå stadigt. Mm. Så att vi har liksom en positiv och en negativ pol, tillgång till det, och det gäller att hålla kvar sitt center och komma ihåg det, för vi tippar, det har liksom, negativitet har sin egen tyngdlag och drar ner oss om vi inte aktivt söker det ljusa och att höja vår medvetenhet. Tyvärr fungerar det så, men när man väl vet det, då kan man tänka, vad kan jag göra nu för att lyfta fram det bästa i mig? Mm. Hur kan jag generera det som är konstruktivt på riktigt? Det är en association. En annan, som du sa, det här med att vi har glömt bort liksom basen. Mm. Man tänker allt från Maslows behovshierarki, där vi tänker, ja men vi har ju mat och sömn och tak över huvudet och närhet med vänner och allt det där. Och sen kan vi förverkliga oss. Det trodde man var en väldigt tydlig hierarkisk riktning. Men vi har, det var ett företag jag jobbar med som vände den här pyramiden upp och ner och sa, nu har vi jättemycket förverkligande, men vi sover dåligt och äter dåligt och rör oss för lite och har för lite närhet. Så det är inget, det måste vi också påminna oss om, liksom det basala. Och så en sista association på det, en man som heter Johan Hari, som har skrivit en bok som heter Lost Connections. Han säger att han var deprimerad i massor med år och jag tror han åt antidepressiva i 14 år och bara höjde och höjde dosen, tills han insåg att det var inte serotoninbrist han led av. Och sen har han då identifierat, när han har rest runt jorden, de här connections med sådant som naturen och framtidshopp och som, när de kapas av, när vi skär av det som är grundläggande mänskliga behov, då svarar systemet med psykisk ohälsa, obalans och missnöje. Och då gäller det att veta att nu ska jag leta tillbaka. Ja, visst, ja, det är det här jag saknade. Det är här jag kan må gott. Och det är jättelätt att bli berusad av alla sociala medier och hur härligt alla andra verkar ha det och hur mycket ytan skulle göra oss lyckliga, och glömma bort att det är små mysiga ögonblick med en bebis eller hundvalp eller solnedgång eller sånt som... En liten doft eller whatever, men precis. Ja, som liksom gör att vi kommer tillbaka. Mm. Så att, men jag är ju då nyfiken på ditt arbete med attraktionslagen, som då kan låta väldigt abstrakt för dem som tänker naturvetenskapligt, och du coachar ledare. Hur reagerar de när du berättar om det, att det här drar till sig vad som händer i det yttre? Alltså ofta är det ju, de som approcherar mig är ju de som redan liksom någonstans har bestämt sig för att de vill zooma ut och titta på saker ur ett annorlunda perspektiv. Mm. Och jag försöker ju vara, med tanke på att det här är liksom ett abstrakt ämne. Mm. Vi pratar ju liksom, alltså attraktionslagen och kvantfysik, det är ju en liksom, det är ju samma, same same but different, om man säger så. Jag pratar vortex, kvantfysiken pratar nollpunktfältet. Alltså det är ju, det handlar ju någonstans om våran interaktion med universum, med biofältet runt omkring oss. Det finns ju otroligt mycket forskning gjord, liksom kvantfysiska experiment, som visar liksom att våran förväntan, så det får ett energikvitto. Mm. Så när vi då börjar bli medvetna om våra förväntningar, våra mesta emotionella fokus, det vi fokuserar mest på, det vi tänker mest på, är det brist jag tänker mest på, är det möjligheter eller är det problemen jag tänker mest på, vad är det jag ältar
hela tiden. Det är ju väldigt sällan vi går omkring och ältar positiva saker. Mm. För då blir man nästan så där lite, så, ah, ja, men jag måste bara få säga det. Det är 30-50 gånger, men jag måste bara få säga det. Och så säger man någonting positivt så folk bara, man håller på kräks på en för att man vill inte ha så mycket positivt från någon annan. Men däremot kan du säga 35 gånger att någonting är öken. Och liksom vara nere, jag brukar säga, jag har två påsar jag jobbar med hela tiden. Det är guldpåsen, där fyller vi på alla de här positiva sakerna som du pratade om. De här små, subtila sakerna, det kan vara en god kopp kaffe, eller man njuter av en doft, eller man njuter av en härlig kräm, stå i duschen, solen skiner, det är vackert, liksom rimfrost i träden, alla de här sakerna som faktiskt kan skapa en god känsla i magen. Mm. Om vi mjölkar dem lite grann, om vi stannar kvar i känslan, för det är nämligen genom känslan vi interagerar med attraktionslagen. Så att om du stannar kvar i den positiva känslan så plockar du ner det i din guldpåse. Ju mer sådana saker du plockar ner i din guldpåse, ju mer fylls den upp, och när den är full så svämmer den över och då är det någonting positivt som manifesteras. Men parallellt med den här guldpåsen har vi bajspåsen. Där vi plockar ner irritation, frustration, oro, svartsjuka, avundsjuka, missunnsamhet, bristtänk och alla de här sakerna som skapar en skitkänsla i magen. Och ju mer du jobbar med bajspåsen, ju mer fylls den upp, och när den är full så är det någonting som manifesteras med negativt. Så att jag tänker att om man tittar på det ur ett ledarperspektiv eller att du själv leder dig själv i ditt eget liv. Om det blir för mycket fokus i bajspåsen, då får det ett energikvitto. För att man kan säga att universum är byggt i frekvenslager. Och precis som P1 och P4 inte ligger på samma frekvens och sänder, så ligger inte negativt och positivt på samma frekvens och sänder. Så jag menar, vi skulle ju inte få liksom för oss och ratta in P4 om det är P1 vi vill lyssna på, för det fattar vi. Mm. Att det går inte. Men däremot så är vi fenor på att tro att vi kan liksom ligga på en låg negativ frekvens och sända och bara ha fokus på alla de här sakerna som ger oss en skitkänsla i magen. Och så blir vi jätteförvånade när inte liksom de här önskade resultaten pingar in. Mm. Det är ungefär som att leva på tredje våningen i ett hus, och så blir du jätteförvånad att du inte ser vad som händer på tian. Mm. Om man tittar på företagsproblematik utifrån det perspektivet, eller ledarskapet ur det perspektivet, eller ledarens känslor ur det perspektivet. Vad händer om jag går omkring och är rädd för att liksom bli avslöjad att jag egentligen inte vet vad jag ska göra nu? Mm. Vad händer? Vad sår jag för någonting? Jag pratar ju mycket energi, vad vi sår ut, vad vi läcker för någonting, vad det genererar, vad vi skapar genom vårat fokus, vårat emotionella och vårat kognitiva fokus. För det får hela tiden ett energikvitto. Mm. Jag brukar prata om förändringsprocesser. Ofta är det ju så att man tittar på vad har vi gjort hittills som inte har gett oss de resultaten vi vill ha. Vad behöver vi göra framåt för att få de resultaten vi vill ha? Mm. Det är ju ofta så en väldigt förenklad liksom förändringsprocessmodell. Mm. Men problemet är ju om man inte går in och tittar på vad är det för känslor som ligger bakom de här resultaten. Vad är det för paradigm? Vad är det för begränsande sanningar som ligger? Vad är det som sitter i väggarna? Om man inte tittar på de här sakerna på individnivå, Då blir det ju liksom så här, ja, vi har gjort en förändringsprocess och det blev randiga gardiner istället för rutiga. För att den här liksom transformationen får ju inte grepp eftersom man inte har gjort förändringen på djupet. Mm. Precis som det vi har pratat om innan med naturen och liksom det här profound, vad heter det, det här gedigna kunskapen som kommer inifrån och som sen läcker ut. Mm. Det blir samma sak, så att jag har bara ett annat sätt att beskriva i princip samma process, tänker jag. Behöver du hjälp att sortera i ditt liv? Läs mer på liliost.se. Jag associerar till att vi visserligen har vi sådana här lite generella ordspråk som säger mycket om ett lands kultur. Som man sår får man skörda och som man bäddar får man ligga. Men jag tycker om den engelska ordspråket som är mycket mer precis. If you want corn, plant corn. Mm. Liksom, vi planterar tistlar och blir jätteförvånade att det inte blir majs eller rosor eller vad vi nu eller vill. Och det liksom är begripligt, tror jag, när vi hade närmare kontakt med jorden. När vi förstår, alltså, våra sinnen är ju så otroligt begränsade. Om du tar minsta
fluga eller delfin eller fladdermus. Eller, alltså, de har ju mycket, mycket rikare sinnen frekvensmässigt och kan se andra samband än vad vi tror ju att vi är avskurna och begränsade i den här lilla hudkostymen. Mm. Och vi byter molekyler med jorden i snitt 40 gånger under en livstid som vi inte tänker att vi är del. Vi förstår inte att vi får syret från träden. Nej. Hur alla, hela nätet, the web of life som urbefolkningar talar om, hur hela den här väven hänger ihop. Mm. Och hur de säger, jag får upp en bild av när jag var på ett indianreservat och de säger, ja, nu kommer fåglarna, det är the messengers, de är otroliga på att tolka fåglar, jag har varit med om jättemånga konstiga saker där, och the cleaning squad, det är de som städar på liksom alla djurkadaver och sånt på nätterna så att det blir fint, och liksom, de ser ju hur det här hänger ihop på ett helt annat sätt än vi, med en nyckelordet är alltid tacksamhet. Hur kan tacksamheten för att jag kan dricka rent vatten, andas fin luft, äta frisk mat, ha tak över huvudet och värme. Hur kan jag uttrycka det varje dag? Mm. Det är inte en gång på Thanksgiving ceremony som var det amerikanerna tog med sig från indianerna, utan dagligen. Alltså den enkla manövern betyder ju jättemycket. Just i den här tiden när så många lider med corona, då finns det, tycker jag, en större anledning att identifiera vad det är, att hur otroligt tacksamma vi är att vi inte ligger på en IVA-avdelning eller inte kan nå en anhörig som ligger på en IVA-avdelning eller kan tala med människor och inte sitter låsta i fängelser som många känner över världen. Att det finns så mycket att vara tacksam för. Att vi har mat, att vi har rent vatten, att vi har någorlunda i alla fall ren luft så vi kan gå ut och andas. Ja. Det finns ju, alltså, och det här är så spännande, för tacksamhet är ju ett av våra starkaste, alltså det är våra mest kraftfulla verktyg. Mm. Om man tittar på det ur mitt perspektiv, energiperspektiv, för att vad gör tacksamhet? Jo, tacksamhet gör att vi jobbar med hjärtat. Och man säger att vi har ju elektromagnetiska fält runt oss själva. Mm. Och det elektriska och magnetiska fält som vi har runt vårt hjärtcentra, det är alltså 5000 gånger starkare i magnitud än det vi har runt våra tankecentra. Och det är därför interaktionen är ju med känslan av. Och tacksamhet, det skapar ju en fantastisk känsla i kroppen. Så därför så behöver vi alltid gå in i tacksamhet. Och jag tänker att det kan vara en av de sakerna som nu spanar jag fritt här, för jag kom på det när jag säger det. En av de sakerna som ligger till grund för varför människor mår dåligt, för att de har förlorat den här kontakten med tacksamheten. För man tar allting så jäkla för givet. Man blir förbannad liksom om bussen kommer en minut för sent, eller det går egentligen en buss var femte, sjunde minut, men man blir skitförbannad när en buss kom en minut för tidigt så man inte hann med den, istället för att tänka så här: wow, alltså vilken tur att jag är på ett ställe där det, liksom, det kommer hela tiden. Och jag tänker den här vardagstacksamheten. Jag hade faktiskt en länge la jag upp varje fredag, så la jag upp på Instagram och Facebook just, alltså vardags, just om vardagstacksamhet. För att det är verkligen någonting att lyfta. Det här liksom, bara det här att visa tacksamhet, men också känna tacksamhet för såna här saker som vi tar så otroligt för givet. Det ger en enorm skillnad i din kropp om du tittar på det energimässigt. Ja. Otroligt associerar jag då till indianerna igen, som säger att girighet är en av de farligaste drivkrafterna hos människor. Girighet och avundsjuka. De två kan förgifta vilken relation som helst. Och girigheten får aldrig nog. Det tänker jag ofta på när jag ser såna här mångmiljardärer som det finns ingen nu är jag nöjd knapp, utan det, hur kan jag göra ännu mer av det här? Och det blir ju det kommer ju från en sorts fattigdomskänsla. Ja, det är ju brist, det är ju bristperspektiv. Att det aldrig räcker. Ja. Och avundsjuka och svartsjuka är väldigt giftigt. Men då, och om man har tendens till det, då kan det ju vara otroligt bra att få syn på det och börja aktivt motarbeta det. Och njuta av att man kan
ge glädje till någon eller lycka. Det är ju inte alls pengar som är viktigt där, utan någonting som betyder något för någon annan. Att känna att det, då får mitt, då mår jag bättre i hjärtat. Mm. Då får jag en tillfredsställelse istället för att jag måste bara ha den och titta vad de har och vad mycket mer. Det är en otroligt plågsam demon att jagas av. Men vi kan behöva synliggöra den och påpeka att vem är det som jagar och styr just nu. För det här, det finns ju många branscher som lever av att vi ska känna att vi lever i brist och är fel och behöver åtgärda saker och skaffa oss saker. Det är ju otroligt tacksamt att signalera det istället för du var härlig och perfekt och ljuvlig, du är i det befintliga skick, njut av det. Det är sällan vi får de signalerna. Och det är så lätt också att gå in i prestations, att stärka bara när vi är duktiga. Det är ju så intressant att sista tiden har jag träffat flera som har levt mycket i fattiga länder och säger liksom, ju fattigare land desto större leenden. Det låter ju helt fel i vår idé om att det är en korrelation. Rik är lycklig, fattig är olycklig. Det är ju inte alls så att vi vill att andra inte ska ha mat för dagen eller allt det där. Men liksom att vi har en sned. Det är ingen korrelation mellan rik och lycklig på något sätt. Över en viss nivå när det liksom är anständigt, då är ofta jakten väldigt osund. Och i den bästa av världar så är ju den här globala samtidiga inbromsningen som vi aldrig någonsin har varit med om och som var länge sedan världen var med om, då en enormt stor chans att reflektera. Vad är det som är viktigt? Hur kan jag odla mer av det? Bara det här att många har upptäckt att bo i stan kanske inte alls var så charmigt när de kände att nej, vi flyr ut till tryggheten och säkerheten på landet, de som har förmånen att ha ett landställe. Och sen, ja, men jag kan jobba på distans där och då kan jag vara ute och njuta av solnedgången och att få odla och känna dofter och vara i en annan rytm och plötsligt återupptäck det. Är ju helt fascinerande vilken möjligheter det finns i det. Att jag kanske ska tagga ner och bo lite enklare, längre från city och ha en annan livsrytm och hinna njuta av det som är viktigt. Om man kan tillvarata sådana möjligheter istället för att bara känna vad man förlorar. Det är ju inte samma som det med åldrandet vi talade om i början. Det är verkligen i betraktarens öga. Vad är det jag ser i möjligheter i det här? Ja, och hur förhåller jag mig till det? För jag menar, det som är kan man ju titta, är inom situationstecken. Det kan man ju tolka på så många olika sätt. Precis. Alltså våran tolkning av det som är ju beroende på vad vi har för ryggsäck och liksom våran perception, hur vi tittar på det. Och vi kan hela tiden välja, men precis som du sa tidigare, att negativt, det går vi in per automatik, för att det är ju liksom, det har vi ju i vårat cellminne sen när vi levde på savannen, när vi skulle vara liksom akta oss för faror hela tiden, och då lärde vi vårat system att utgå från det värsta, att sitta på pass, att liksom måla fan på vägen i förskott. Så att det kommer ju per automatik. Men däremot allt positivt är i varje given stund ett medvetet val. Och det är klart att det är mycket enklare om man liksom är lite så här sloppy thinking. Så det är mycket enklare liksom att bara glassa omkring då i bajspåsen. För att det tar mer kraft av oss att faktiskt bestämma oss för att vi ska liksom inta en mer positiv syn på det hela. Och jag menar, jag kan fråga två personer som har varit med om samma sak en dag. Den ena är positivt styrd, den andra är negativt styrd. Och så ber man den positiva berätta vad som har hänt den här dagen, eller man börjar med den negativa. Ja, det hände och det hände, och tror inte på fan att det hände och det hände. Och det är liksom bara öken. Och sen så ber man den här som har ett positivt fokus att berätta samma liksom hur de såg sin dag. Jo, det där hände, men det hände. Och det där hände, men det hände. Precis. Och det är så spännande, för att det här är ju någonting som vi alla kan välja.
Det är som att motionera en muskel som lär sig att tänka så. Och det handlar ju inte om att förneka. Eller, nej. För det där är så lätt att blanda ihop det. Att jaha, nu ska vi bara ha en ytlig, hurtig attityd. Lite bingo-bingo-grejen liksom. Nej, absolut inte. Nej. Men att förstå vad det att tänka, vad ser jag fram emot nu? Bara den känslan kan vända från en hopplös känsla av stagnation. Och då tycker jag att det är såna här tillfällen som man ska hitta det som ger en kraft aktivt. Mm. Jag tänker på en bok som poppar upp i mitt sinne många gånger. Älska, lära, leva tror jag den heter. Leva, älska, lära. Av en rabbin som skrev att den rikaste människan på jorden, det är den som ser flest alternativ, där ett förlorat är 10 nya. Och den allra fattigaste människan, det är självmordskandidaten som bara ser en enda utväg. Mm. Den tänker jag på emellanåt, att hur kan man, bara man hittar 1, 2, 3 alternativa val till hopplösheten så blir man rikare med en gång. Ja, men jag skulle kunna göra så här. Ja, men då kan jag. Och det tror jag verkligen man kan träna upp den förmågan. Viktigt, fint. Det var en fin metafor, för den är lätt att förhålla sig till, tänker jag. Och där är det, återigen, det är valet liksom. Vem vill jag välja att vara? Mm. Oavsett liksom ifall jag är född in i fattigdom eller född in i rikedom eller har jobbat med in i rikedom eller vad jag nu har gjort för någonting. Men vi blir ju aldrig mer rika än vi känner oss, tänker jag. Precis, det sitter så i vårt hjärta, och det är att känna rikedom över att man har goda relationer och att man har någonstans att bo och att man har mat hemma. Jag älskar att träffa sådana människor. Jag tycker det är så gott att se någon som tittar förtjust på partner och vänner och barn och hela. Sen tänker jag på en sak som jag har lärt mig nyligen av en väldigt klok existentiell psykolog som heter Fredrik Bengtsson, och som har hjälpt många utbrända att komma tillbaka till livet. Och han förklarade något som jag lärde mig bara för några månader sedan. Att vi har haft ett fokus mycket på att extroverta personer är idealet. Sådana som är liksom bubbliga och utåt och sociala. Medan många av oss är introverta i vår grundpersonlighet. Och då blir vi extremt trötta av att träffa människor och vara extroverta. En introvert person behöver få vara i sin egen energi och vara i fred och gå inåt och processa och bearbeta. Och jag har själv förstått att jag är en introvert, fast jag har trott att jag var en extrovert. För jag mår så bra att sitta på kammaren och läsa och tänka och fundera. Har inget behov av att ha människor omkring mig stundligen. Medan för extroverta personer så är pandemin fruktansvärt utmanande. Då får man energi av möten med människor, av samtal i kafferummet, av den här interaktionen. Och blir jätteisolerad och fråntagen och avskuren det. Så därför blir det en sorts lackmustest det här för oss. Hur svårt har jag att hantera att vara ensam mycket mer än vanligt? Är det något som ger en vila? Att jag inte blir överstimulerad av ett kontorslandskap kanske? Eller en väldigt stökig miljö? Eller känner jag mig fullständigt övergiven? Att börja ställa sig de frågorna och få lov att, om man är en introvert, att inte känna att man måste hävda sig och låtsas vara extrovert när det tröttar väldigt mycket. Utan att man kan få med gott samvete säga nej, nu behöver jag vara i fred ett par timmar och smälta det här. Och känna att man laddar batterierna. Det tror jag att vi har, när man har liksom fokus på att man bör vara så där utåt och härlig och social, då kan det bli tufft för en introvert person som försöker spela med. Ja, för det blir ju någonstans att det blir, informationen blir att du är fel. Ja. Och det är man ju inte alls. Jag kan säga att jag är både och. Jag är ju väldigt extrovert. Jag är en människa som liksom är väldigt yvig i det mesta jag gör. Men jag har ett extremt stort behov av att vara själv. I mitt eget tempo. I mina egna tankar. Och jag är absolut inte en människa som, men nu har jag i och för sig övat mest på mitt liv. För när jag jobbade med pappa eller när jag jobbade med Avec, då var vi ute på turné. Men då mötte man ju publiken
publiken. Mm. Sen var man ju liksom i sitt lilla, liksom lilla kluster. Så att det blev ju en bra balans där. När jag började jobba utifrån då, när jag hade slutat att jobba med de här grupperna, då fick jag ett helt annat sätt att jobba. Och då har jag ju jobbat så många år hemifrån. Mm. Så när jag skulle sätta mig, för att jag inte är så här, men det kommer inte en jävel förbi köket hemma hos mig, så ska jag ha någon interaktion liksom, så måste jag sätta mig någonstans där det är människor. Mm. Och försökte i några år att sitta i du vet, sådär, kontorshotell och liksom supersköna ställen. Men du vet, jag var helt slut. Mm. För att jag kunde inte koncentrera mig. Jag kunde inte fokusera. Jag var tvungen till slut att sätta hörlurar i öronen för att liksom ta bort allt det här. Så att jag är ju verkligen en person som behöver lugn och ro. Samtidigt som jag är en person som är liksom woohoo, så här. Jag såg det i dina ögon när jag berättade det, så såg jag att du kände igen dig. Ah. Det är ju jag behöver vara i fred och så. Och en introvert person som liksom bekämpar det behovet kan lätt bli utbränd. Och det är ofta den korrelationen. Och det tycker jag, sånt här, vi talar inte om sånt i vår vardagssamtal. Det är en association. Fredrik Bengtsson har också bott mycket i Frankrike. Och han följer fransk rapportering nu under pandemin. Och då jämför han vår naturvetenskapliga kultur, där vi redovisar hur många har dött idag, hur många är på IVA, hur många är smittade, hur många vaccindoser. Oerhört faktabaserat och krasst. Medan i Frankrike så är det varje kväll filosofer och psykologer och historiker som beskriver hur har människorna tagit sig igenom kriser förr. Vad är viktigt att vi ser för sammanhang och för stora bilder och lär oss nu. Det är inte alls detta väldiga sifferfokus. Undra vilket som är det vinnande konceptet, Annika. Ja, nu fick du en lurig fråga. Ja, jag känner att det här är världens chans för oss att börja prata, föra andra samtal. Ja. Hur är det att vara människa och hur farligt är det om vi mår dåligt? Nej, det är det inte. Men det är inte antidepressiva som alltid är svaret, utan det kan vara the lost connections med sånt som är viktigt för oss. Och att då är det helt avgörande att få någon som hjälper en att ställa rätt frågor. Mm. Om man inte har funderat på, är jag introvert eller extrovert? Vad tröttar mig? Vad ger mig energi? Om man aldrig har gjort det här utan åkt med eller följt andra yttre normer, då är det inte konstigt om allt det här poppar upp när man stannar till. Nej. Det är ju då det här bubblar som man kan bedöva under tiden på 1000 olika sätt. Mm. Och om man då är trygg, nu fick jag upp en association, ett tv-program jag gjorde för jättemånga år sedan med en läkare som heter Björn Ogeus. Då hade vi en grafiker som ritade den djupa brunnen, svarta handens brunn kallade han den för. Att när man ska ner i sina minnen som är smärtsamma men oläkta och ligger liksom och tar energi, då behöver man ha någon som följer med brunnen med en ficklampa som lyser med mig och säger, tar hand och säger, ner här, allt är väl, vi kommer upp igen klokare och rikare än någonsin. Men annars är risken att vi flyr in i något missbruk. Mm. Och nu är det många som shoppade förut som kanske inte gör det längre. Nej, eller kanske de dricker krogen nu eller äter. Det finns många ventiler. Mm. Och det fungerar ju en viss tid, men även det kommer i kapp. Mm. Men om man då väljer att inte se det som misslyckande eller katastrofer, utan vad bra att det här blir synliggjort nu. Vad kan jag göra av det? Mm. Och då tänker jag på tant Ulla Sjögren, så jag kallar henne tant Ulla. Hon brukade säga ibland när man tyckte, åh gud, jag önskar att jag inte visste det. Så ja, det gör ont att bli medveten om att allt det där hemska händer. Men alternativet är sämre. Mm. Ja, det gör ont att bli medveten, men alternativet är sämre. Och det har jag behövt trösta många med som önskar. Tänk om jag slapp veta hur de där barnen har blivit utsatta för övergrepp, eller hur fruktansvärt vi har betett oss mot ursprungsfolk, eller hur jorden mår, hur mycket vi förstör våra ekosystem. Vad vidrigt att jag slipper. Tänk om jag bara var lyckligt ovetande. Ja, det gör ont att bli medveten, men alternativet är sämre. För när vi vågar se och möta tigerns ögon, som man säger i Indien, det är då vi kan tänka igenom vilka resurser behöver vi. Mm. Ulla brukade också säga att om vi har en knöl på handen
och är tänk om det är cancer, tänk om det är cancer, gud vad hemskt, och bara inte cancer. Att fruktan för fruktan är värre. Mm. Om, när vi väl får reda på, ja det är det, då kan vi börja tänka, ska jag stråla, ska jag cellgifta? Precis, du kan förhålla dig till det. Därför att, men när vi är så rädda för att se det smärtsamma, då tar det över. Mm. Och det, men man behöver kloka grandmothers eller så omkring sig som kan hålla handen och säga, du har klarat mycket svårare saker än det här. Det här klarar vi tillsammans. Mm. Och känna det. Och då ska man, om man är rädd för att visa svaghet, om man har en programmering av att det är fult att vara svag och vingla, då ber man ju ogärna om hjälp. Mm. Och där känner jag verkligen mycket med många män som har det mycket svårare än vi kvinnor, rent könstypiskt, att få blotta det. Mm. Och hur läkande det kan bli. Så att den här tiden kanske är något av det viktigaste vi har fått vara med om när sådana här saker blir synliga. Prenumerera gärna på min YouTube-kanal Attraktionslagen 2.0 så att du inte missar några uppdateringar. Och jag tänker att det finns nog, alltså det finns ju alltid en plan på något sätt som vi kanske inte riktigt är medvetna om. Och det var väl dags nu att liksom trycka på stoppknappen och ge det här spacet där det här faktiskt kan. För jag menar, vi är ju inne i ett paradigmskifte, det har vi ju varit ett bra tag. Mm. Men för att det här ska få fäste på riktigt. Och jag tänker, jag har ju haft en, som jag sa till dig när du kom, jag har haft en lång dag idag med att spelat in ett antal poddar. Och Ulrika Karlsson, Ullis Karlsson är ju en av dem. Och hon pratade just om den här balansen mellan det kvinnliga och det manliga. För jag menar, i oss människor, i kvinnor finns det både manligt kvinnligt och i män finns det också manligt kvinnligt. Och när det blir överslag av ett eller annat, precis som du pratade om det här, när det blir den här obalansen, då blir ju liksom hela systemet blir obalans. För att det är inte meningen att det ska vara, när man då tog bort kvinnorna och naturen ur det här i det hela, då blev det direkt en obalans. Och den obalansen har vi ju levt i tusentals år, tänker jag, i den här obalansen. Och om vi nu inte använder oss av den här tiden, när vi får tid att bara liksom pausa och lyfta upp den här, att jag behöver liksom balansera det manliga och kvinnliga i mig för att kunna bidra på ett sätt som är balanserat. Jag tänker att om alla får upp de ögonen och bara att man börjar prata om det nu, blir ju liksom att det blir ringa på vattnet, det föder idéer hos människor och så vidare. Och där tänker jag att det, eftersom det är väldigt mycket manlig energi som driver och leder business och så vidare. Alla de här männen som kanske inte alls egentligen vill vara i den energin. De vill göra det på ett annat sätt, men de har inte vågat göra det på ett annat sätt. Här finns det ju en öppning, tänker jag, att bejaka den här. Ulrika berättade just att det här, den manliga energin, den är otroligt knivskarp. Man har visioner, knivskarpa visioner, och den ska liksom kunna skära genom allt runt omkring. Medan den kvinnliga energin då är kärlek. Att det är liksom omhuldande och kärlek, det är det som är liksom styrkorna i det. När man då får den här knivskarpa visionen, knivskarpa fokuset med kombination med kärlek, det blir ju en helt annan cocktail. Eller hur? Vi har ju väldigt bra män i Sverige generellt, ju unika, som har liksom uppmuntrat verkligen och hyllat den sidan när man odlar det. Men det som ursprungsbefolkningen säger, det är ju att det är idén om dominans. Mm. Vem dominerar? Den vita dominerar andra färger, män dominerar kvinnor, chefer dominerar slavar under, människan dominerar naturen. Alla de idéerna om dominans är det som är grundsystemfelet. Det är när man hittar ekosystem med ömsesidigt näringsutbyte och vilja att ge varandra. Det är då det skapas harmoni, både i naturen och i människan. Och det finns ju, eller i samhällen, det finns en underbar disciplin
på väg mot vetenskap som heter biomimik. Det finns ett institut i Missoula, Biomimicry Institute, där man lär av naturen, som liksom evolutionen har slipat i miljarder år fram, de smartaste lösningarna, stöta bort vatten eller samla vatten när det är torra perioder eller övervintra i svåra situationer. Det finns så mycket att lära om man studerar naturen, istället för att tro att man ska dominera och behärska och exploatera den, som vi har väldigt mycket i vår tid. Och det är svindlande nu när man har förstått hur träd kommunicerar med varandra, och alla de här mycelerna och svamparna. En tibetansk läkare får studera jorden i 5 år innan man får börja studera människan, för man måste förstå bakterier och mikroorganismer och alla väsen i jorden som vi byter molekyler med, om man ska förstå hur vi fungerar. Nu börjar de ju upptäcka att tarmfloran är så himla viktig för vårt immunförsvar och hur vi kan hantera det här som har varit lite fult och lite underskattat. Och hjärnan och tarmarna hänger ju ihop jättemycket. Enormt mycket. Och sen har vi då haft ett fokus i vår tid på att det är hjärnan som är chefen, medan många anser att det är processorn som hanterar en massa data, men det är just hjärtat som är chefen, säger man från olika håll. Så att det är jättespännande tider om man vågar, och jag har jag tycker själv att det är jättekonstigt att när jag kommer in med en låst föreställning, en vald sanning, en fördom om något, och någon överbevisar mig, jag blir helt hög av det. Jag tycker det är så häftigt när jag kommer, ja men så här är det, och så är det någon som förklarar, nej det här. Och så känner jag hur hela jag expanderar av den här lilla förkrympta idén, av den här låsta fördomen eller vad det nu är. Och så öppnas den för att jag lär mig något nytt. Jag känner hur cellerna kvittrar där inne. Och det tror jag, om vi liksom kan våga släppa det som inte längre tjänar eller är gammal kunskap och daterat, och njuta av den här nyfikenheten som du talade om i början, att den är drivkraften och förtjusningen att förstå hur saker hänger ihop. Alltså det kan verkligen bli dopaminduschar om man inte är låst i att jag har hittat sanningen och här är den, och den våga inte rubba den. Nej, men precis. Det kan ju ge lite tillfällig behovstillfredsställelse om man kan hitta vem är skyldig till corona. Ja, det är den fladdermusen eller det är den presidenten eller det landet. För det ger liksom temporär lindring att hitta syndabockar. Men om man ställer sig liksom andra frågor och tar in det existentiella och helheten och inte tror att det är en matematisk, naturvetenskaplig, fysisk kropp där, utan tar in att det är lite flummiga, konstiga saker vi inte kan mäta i provrör. Gud vad spännande istället för Gud vad läskigt. Då tror jag man blir en rikare människa. Man får ett rikare liv av att öppna sinnena på vidgavel. På min hemsida liliost.se hittar du massor av matnyttig information, både för dig som privatperson såväl som för er som företag. Du hittar mina onlinekurser och vad som är på gång och aktuellt just nu. Du kan köpa mina böcker och få dem signerade. Och du hittar min musik, bland annat vignettmusiken till podden. Och under fliken gratis har du nedladdningsbara pdf-er och minikurser som kan hjälpa dig att lyfta ditt liv och teamet till en ny nivå. Jag håller med dig till 100%. Och där är jag liksom, jag tänker så här, ju mer jag lär mig, det är ju alltid så, ju mer förstår jag att jag inte vet någonting egentligen. Ja. Men varje gång jag får en ny kunskap, då ser jag liksom, jag zoomar ju ut och så kan jag lägga ett pussel. Jag får alltid liksom nya pusselbitar. Och då lägger jag den pusselbiten då, och då ser jag, då hänger de här grejerna ihop med varandra. Wow! Du vet, jag blir ju också totalt high on life. Och jag älskar att liksom kunna zooma ut. Och jag ser allting väldigt, väldigt schematiskt i mitt huvud. Det kommer liksom för mig, för att kunna förhålla mig till abstrakta saker, så behöver jag skapa schematiska bilder i mitt huvud för att kunna processa informationen, för att kunna liksom upptäcka korrelationer. Och det gör man inte om man står mitt i skogen och så ser man inte träden för alla, liksom, för alla träd. Men eller man ser inte skogen för alla träd, men det är så coolt när man liksom kan zooma ut och så bara
var tacksam för den här nya pusselbitar som gjorde att nej men, det jag trodde igår var sant. Nej men, när jag har den här pusselbiten, då var inte det sant längre, för nu har jag fått ett par andra glasögon och då kan titta på det från det här hållet. Och jävla vad stor bilden blev nu. Exakt så. Och det är det som är så coolt, för att hela tiden när vi får ny information så kan vi tolka en större bild. Och det känner jag i min livsvision och mission också. Att för att jag har, ända sedan jag var liten, så har jag alltid haft en känsla av att det finns någonting större att förstå. Det har varit mitt driv. Jag höll på att driva mamma och pappa till vansinne, för jag frågade varför det hela tiden. De höll ju på att bli galna på mig för att jag bara frågade varför. Jag är en riktig varför-människa. Jag var en varför-unge. Jag har fortfarande inte slutat fråga varför. Men det är bara för att min hjärna behöver förstå varför det och det blir det. Ja. Och om det och det blir det, varför blir inte det det? Alltså det är ett pussel som är så jäkla spännande att lägga. Nu poppade det upp en gammal historia, en av mina älsklingshistorier, från Leif Edvinsson som blev Brain of the Year i USA typ 98 eller något sånt där. Och han berättade att han var duktig elev i svensk skola. Man kunde använda honom som facit. Det stod alltid samma svar som i facit. Och han var mönsterelev och fick stipendium och åka till en amerikansk skola. Jag kommer inte ihåg vilken stat det var just nu. Och då gjorde han på samma sätt, där han svarade exakt rätt och som i läroboken och allting, och fick aldrig A på sina uppsatser. Han blev helt förtvivlad och gick fram till läraren och sa, jag har ju svarat rätt på allting. Och då svarade han, jag ber om ursäkt nu för det vulgära språket, som den här läraren sa. Då sa han, you are just recycling the old shit. Where is your new thinking? Your new ideas? Du kan ju inte bara hålla på att svara den här gamla som står i boken. Lyft blicken. Och han hade tänkt facit. Och då satte hans hjärna igång. Och han började. Och jag tyckte, även och om jag får rysningar. Jag älskar den historien. För jag känner att det behövs så lite för att plötsligt få oss att våga släppa sargen och tänka, wow, det här är möjligt om jag öppnar sinnena, vågar och inte känner att det är katastrof om det inte blir rätt första gången. Om man inte tänker jag misslyckades, utan det där fick jag inte det resultat jag ville ha, då kanske jag ska gå lite mer till vänster. Vad ska jag skruva på liksom? Ja, och prova det. Och inte ha en skam. Vi har ju en väldigt stark skamkultur i Sverige. Det är inte vad lärde du av det här som är den första frågan. Hur kunde du vara så klantig och fy vad dåligt. Och det sänker verkligen hela den här livsenergin som vi behöver arbeta med och uppamma. Men man vågar ju inte då. Nej, det är jättelätt att döda den där kraften. Ja. Har du koll på David R. Hawkins Map of Consciousness? Nej, berätta. Åh, den är helt fantastisk, jag älskar den. Han var ju en av pionjärerna inom consciousness och har gjort massa graderade skalor. Han genom kinesiologi så skapade han den här skalan. Där som då i piken, om du tänker en kon, en upp- och nervänd Maslow. Och längst ner i botten, det går från 0 till upp till 1000 ungefär. Och det är liksom i vilken frekvens de olika känslorna ligger och vibrerar. Och längst ner på 20-30 ligger skam och skuld. Det är verkligen ett lågvattenmärke. Ja. Runt 200, där går det liksom, för att han har mätt då. Vid 200, där byter man ifrån forcering till kraft. Så allt över 200 börjar gå upp i kraft. Allt under 200 är nere i forcering. Så att skam, skuld, irritation, frustration, oro, sorg, alla de här grejerna ligger under 200. Acceptans ligger på 350. Så bara genom att gå från skuld och skam till acceptans gör ju att du höjer dig själv i frekvens och i ditt välmående naturligtvis. Kärlek ligger på 500 och lycka ligger på 540. Det finns en fantastisk kvinna som heter Christa Mary Sheldon som jobbar som energiarbetare kan man säga. Och hon säger att man ska befinna sig på love or above. Så att om man har det som liksom grundinställning, att jag ska se till att jag försöker hålla mig så mycket som möjligt över acceptans. För att det handlar inte om att man ska acceptera, nu är det så här och det kommer alltid vara så här.
punkt slut liksom, för det kan ju vem som helst steppa ihop för. Men däremot, okej, just nu är det så här. Hur kan jag navigera i det här på ett sätt som ger mig den minst sämsta känslan i magen? För det är ju, alltså, om det hela tiden handlar om att levela upp i en högre frekvens, för att positivt ligger på hög frekvens och sänder och negativt ligger på låg frekvens och sänder. Så vi vill inte vara där nere i skam och skuld. För vi drar ju till oss det som liknar. Så är du nere i källarvåningen, så drar du inte till de prylarna som kommer till folk som bor på tian. Och det blir väldigt tydligt, men just den här Map of Consciousness är fantastisk. Jag ska mejla den till dig. Den är helt magisk, för att då helt plötsligt förstår man liksom, när man tittar då på vad är det för typ av känslor och vad är det för någon typ av personlighetstyp eller personlighetsdrag som är kopplade till det här. Det blir en enormt spännande bild som man liksom, nu fattar jag det här. Och är man då, är kanske en person som hamnar lätt i skuld och skam. Och inte medveten om att det är väldigt, väldigt lågfrekventa känslor. Och så förstår de inte varför de drar till sig massa skit hela tiden i sitt liv. Jättemånga klienter som kommer till mig och säger, alltså jag är en positiv person. Jag fattar inte, jag drar till mig så himla mycket dåliga saker hela tiden. Och då bara, ja, men man kan vara en positiv person fast med fel fokus. För att om du fokar på fel saker hela tiden, då är det ju det du kastar spotlighten på. Liksom. Det är den plantan du vattnar hela tiden. Så att det är så spännande när man börjar liksom ta in energiperspektivet i beteendevetenskapen, för att du får en helt annan överblicksbild. Och det är ju den här kartan liksom som jag behöver för att kunna zooma ut. Och jag använder jättemycket mindmapping när jag jobbar med mina klienter för att skapa de här bilderna. Så att man ser alla, alltså, känslor och tankar, det är ju jätteabstrakt. Ja. Eller hur? Ja. Det är liksom hur man ska kunna förhålla sig. Och framförallt om man är inne i en sfär av till exempel negativa känslor. Att kunna liksom få någon typ av rätsida på dem. För att kunna förhålla sig till dem. För att liksom distansera sig och dissociera sig och ställa sig utanför och titta på dem. För att inte vara inne i känslan medan du håller på att hantera känslan. Det blir väldigt bra när man jobbar med att liksom mindmappa och göra schematiska bilder. För att då kan jag gärna ta in det på ett helt annat sätt. Det är så spännande. Ja. Du lyssnar på Attraktionslagen 2.0. Personlig utveckling på ett helt nytt sätt. Och jag tror att om man då har en knippe relationer där man känner att när jag är med den här människan, då tycker jag om mig själv. Jag, den här människan lockar fram det bästa i mig. Då bygger man upp sån motståndskraft att man kan njuta av att ifrågasättas och brottas med någon som verkligen pekar på, nu har du lurat dig själv. Big time. Det där måste du ompröva. Och vad tror du om vi gör så här? Om man inte har några som är de här där man känner att man liksom jagar fram det bästa i sig själv och känner sig fin, då tror jag att det blir mycket mer tärande att möta kritiken eller feedbacken är negativ. Om man ser, men igen, det är ju alltid balans man kommer tillbaka till. Om man då har några sådana riktigt goda relationer där man inte känner skuld, inte känner skam, inte känner sig överlägsen eller underlägsen, och kan vara sig själv och tycker om sig själv med de här, då tror jag att det ger så mycket stabilitet för att kunna njuta av att, ja, det måste göra lite ont om jag ska växa i det där avseendet, för det här är en öm tå hos mig, så där måste jag ta lite sats igenom, för det där är så smärtsamt att se den skuggsidan i mig själv eller vad det nu är. Att då få den kraften och så njuta av den här expansionen. Det önskar jag verkligen att många kunde känna som tror att jag måste bedöva mig eller jag måste fly. Att hitta nya sätt till njutning. Ja, men njuta av processen, njuta av resan. Ja, ja. För att alltså, det gör ont när knoppar brister. Så är det. Men så vackert det blir. Och de växer ju liksom ut till fullskaliga blommor. Och jag tror att vi har varit
historiskt lite rädda liksom i alla fall i vårat moderna samhälle att våga känna känslan och våga gå igenom den, och vi har liksom hittat massa, det är sådana här genvägssamhälle. Och när vi bara tar genvägar hela tiden så blir det senvägar till slut. Ja, då tänker jag direkt på indianernas medicinhjulet som jag älskar. De säger att alla människor, om man tänker ett hjul med fyra lika stora delar, alla delarna behövs för att hjulet ska... Oj. Slår jag på mikrofonen, förlåt, när jag visar här, så att ni alla lyssnare ser vad jag pekar på. På det här hjulet så är det då fyra lika stora delar på medicinhjulet. En fjärdedel är kroppen, och det är ofta den vi talar om när vi tänker hälsa, hur mår kroppen. En fjärdedel är the mind, eller våra tankar, som vi inte ens har ett riktigt ord för i Sverige. Men som många akademiker tänker, ja, det är liksom vi är vad vi tänker, eller Descartes och från den skolan. Och sen har vi en kropp som hänger på halsen. De här två är ofta de två vi talar om i Sverige. Mm. Men sen kommer den som du har berört, som är den tredje, som är jätteviktig, känslor och relationer. Mm. Som egentligen styr hela klabbet, fast vi vill tro att det är förnuftet ofta. Jätteviktigt att den är harmonisk. Och den fjärde är existensen, eller meningen, det större syftet, perspektivet. Ja. Om någon av de här fyra inte matas, utan vi bara ger fokus till en fjärdedel, då kommer inte hjulet att rulla. Så att när jag föreläser brukar jag tänka att okej, du är en fjärdedel av sånt jag har plockat upp från alla visa människor jag har fått möta, på vardera fjärdedel. Och så blir det liksom små godbit smörgåsbord som man kan tänka, det här kan göra att mitt hjul snurrar bättre. Det var en tanke. Den andra var en gång för många år sedan när jag intervjuade Bodil Jönsson och sa, men tänk att din bok om tid, 10 tankar om tid, så ska jag ha sålt, alltså en sån bästsäljare. Vad tror du det beror på? Och då sa hon, ja, jag tror att det är vårt behov av tröst. Och den glömmer jag aldrig, den repliken. Att vi behöver tröst när det är otäckt och åskan går och det viner. Sen kan då trösten se ut på väldigt många olika sätt. Men det är väldigt, det är egentligen ändå ett paraply för allt det vi talar om. När vi får en känsla av this too shall pass, det här är jobbigt och det kommer att byta form, eller det här kan transformeras till något mycket vackrare än du vågat drömma om du vågar titta på den här dynghögen här, hur den kan växa, eller det här är en del av att vara människa, och hade vi inte haft resurser med oss att klara av sorger och förluster som många drabbas av på fruktansvärda sätt nu med, inte minst med pandemin, så hade vi inte överlevt som art. Nej. Utan vi har förmågan att ta oss igenom förluster, sörja, bearbeta och komma ut igen, om vi inte tror det är ett misslyckande att vara i sorg. Det var ju inte så många decennier sedan som vi hade sorgband och svarta kläder. Precis. När vi var i sorg, för att man skulle respektera att den fasen, då kommer de inte vara lika sociala och måna om att vara sällskapliga kanske, utan behöva vara inne och sörja och bearbeta. Sen tog vi bort det och ville, och nu är många som inte ens hinner med begravningar. Jag tror att det är jättefel. Vi behöver våra ritualer, vi behöver form, att låta känslorna just ta form. Och tänker jag på... Och ta plats. Ta plats. Det är jätteviktiga. Inte låta dem styra. Ja, först då tänker jag på tant Ulla och så. Om du har goda känslor, njut av dem. Så länge de varar. För de kommer att gå över dem också. Har du dåliga känslor, urladda hur det känns. Men handla inte på de dåliga känslorna. Nej. Handla på förnuftet. Precis, och fastna inte där. Nej. Jag brukar säga att man ska passa sig för att liksom bygga trevåningshus med pool och balkong i bajspåsen. Ja, det blir väldigt ocharmigt. Men även där, då ska vi inte slå på oss, hur kunde vi ha byggt den här oaptitliga bygget åt oss själva, utan tänka, ja, tänk vad lätt det är, gud vad bra att jag fick syn på det, nu kan jag välja en annan väg. Ja, den medvetenheten. Och förstå att människor har alltid behövt trösta varann. Och som en sjukhuspräst, kommer jag ihåg, som jobbar med barn, sa att vi tror att vi ska skydda våra barn från motgång, men vi ska skydda dem genom motgång. Det är då
som vi lär oss att det här är jobbigt. Nu håller jag dig i handen, nu går vi tillsammans och vi kommer ut på andra sidan. Mm. Det behöver vi påminnas om nu när det känns hopplöst och grått i så många avseenden. Ja, viktigt, otroligt viktigt. Jag vet inte riktigt, jag har en känsla av, jag vet inte om ni som lyssnar på podden nu har samma disco som jag och Annika har öronen nu. Jag tror helt enkelt att de har vridit på där nere för att det är förmodligen kväll nu på Clarion Sign. Jag tänker att det är förmodligen våran liksom sådär subtila signal till att vi ska runda av vårt samtal. Det blir så här när man liksom bara hamnar i ett sånt här underbart samtal där man bara känner liksom att det är bara ett flow. Och det, vi skulle kunna sitta här i flera timmar till, känner jag. Men Clarion aviserar, det är dags att gå hem nu, brudar. Tack så jättemycket för att jag fick komma som gäst till dig. Vilken nåd, vilket privilegium. Ja, tack snälla du, och tack så hemskt mycket för att du ville komma. Det här blev ett otroligt viktigt, nu är det verkligen disco på riktigt. Men det är väl härligt, det här är livet som pågår medan vi poddar. Pulsen är hög. Jajamensan. Ja. Och jag tänker att det här blev ett väldigt viktigt samtal. Hoppas innerligt att det är något av det här som kan vara precis den lilla puffen som du behövde just nu. Ja, men eller hur? Ja, men helt fantastiskt. Mm. Så från våra hjärtan till era hjärtan, ha nu en fantastisk, magisk fortsatt vecka och sen varmt välkommen tillbaka nästa vecka. Och tack snälla Annika för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Hej då! Hej då! Du har lyssnat på Attraktionslagen 2.0. Vill du supporta podden, gå in på liliost.se/supporter. Och tycker du att det vi pratar om här i podden är viktigt, dela gärna i dina kanaler. Tänk efter lite grann, hur har du det omkring dig nu? Är du nöjd med det du har? Var är du i ditt liv? Har du funderat på att ta ett annorlunda kliv? Känner du som om du kan påverka ditt eget liv? Eller att livet bara blivit som det är? Du måste tro mig när jag säger det är upp till dig. Som du tänker på allra mest, det du har eller inte har. Vem är du i ditt liv? Och har du tagit rodret eller driver du iväg? Känner
brist som jag.